var länge sedan. Jättelänge sedan. Jättekul att se dig. Ja, tillsammans. Jag har tänkt på dig så mycket. Ja. Vill du höra hur du mår? Och hur livet går? Hur livet går, ja. Ja, precis. Får jag komma in och titta ja, lite? Ja, kom in. Kom ja, vad bra. Hej, det här är Moa förstår jag. Hej, hej Moa, vad trevligt. Tack så jättemycket. Vad sa Moa, vad härligt att se dig. Ja, detsamma. Hur mår du då? Mår du, är det en bra dag idag? Det är en bra dag idag. Ja, det är det. Vad skönt. Ja. Jag är ju jättenyfiken. Jag tänkte, får jag komma in lite så ja, kan vi titta lite hur, det klart du, får hur du har det här hemma? Ja, och vad som händer. Ja. Kom, tack. Kom in här. Jag känner ju att jag blir sämre. Ja. Det är ju tufft tycker jag. Och så är ju den här sjukdomen. Men du bor hemma. Jag bor din hemma. Din glädje. Du har ja, din familj här. Ja, och det är ju fantastiskt. Så jag får ju alltid jättemycket med hjälp med ja. Samuel. Mm. Det är, och tjejerna. Det är fantastiskt. Det är jag tänker mycket på hur en dag ser ut. Kan du visa lite från att du vaknar, vad händer då? Då händer att jag när jag vaknar och då om så Samuel ska åka till sitt jobb och då måste han hjälpa mig med kläder för jag kan inte ta kläderna själv. Så ja. Där. Perfekt. Så kan vi lägga och blusen, den bruna. Och så om vi lyfter ner den bruna blusen. Där ja, precis. Och så lägger vi den på sängen. Ska jag hjälpa? Vad är det som är svårt då? Ja, men det hela sätta på mig, knäppa någonting, det går inte. Nej. Det går inte alltså. Då behöver man hjälp. Ja, absolut alltså. Vad tänker du då? Blir du arg eller blir du ledsen? Arg och ledsen att det är så. Ja. När kom det då? Har det kommit nu eller har det varit Nej, med ett det tag? Har varit ett tag. Det har det varit, ja. Så det, ja, det har du någon reservplan? Är det morgonrocken då? Eller vad blir det när ja. Man inte orkar? Nej, men då får jag ju sätta på mig något själv alltså. Mm. Och då håller jag mig hemma helt enkelt. Så blir det då. Och sen kanske du vill ha lite kaffe? Ska vi gå kaffe. Ut i köket? Ja, vi ska till kaffe. Vi ska till kaffe. Det är klart. Det är jag. Då går vi hit, ser du. Likadana också. Det är bra. Ja, visst förstår det. Så får du mer sen. Så. Ja. Nej men. Så. Nu. Där ja. Ja. Det gick ju bra. Jihå. Mycket bra. Men vad är det som blir svårt då? När man är det liksom vilken ordning man ska göra sakerna, eller är det att du inte kommer ihåg vad apparaten är till för? Nej, men det gör jag inte. Jo, det gör jag. Nej, det gör jag inte. För det vet jag. Jag kan det. Så du ser det apparaten? Men hur själva, just det här, du vet. Ja. Är det någonting som man ska vrida på eller så? Det. Så själva handgreppen liksom, och i vilken ordning? Och ja, men precis. Det är jättesvårt tycker jag. Och då Nina, då har vi fått vårt kaffe. Men jag tänker att duscha och göra så ordning och sådär. Ja, hur måste jag få hjälp? Då får du hjälp. Ja, måste jag göra det. Mm. Det går inget annat. Nej. Hur känns det? Hur är det då? Jobbigt. Ja. Att jag inte kan klara det. Mm. Det, ja. Det, men det måste jag göra. Just att så att det bara försöka och liksom skärpa på att få att det inte blir arg eller ledsen bara för det. Och nu har vi tagit plats allihopa här i vardagsrummet. Ja. Ja, vad fina ni är som släpper in oss här. Ja. Jag är väldigt glad för det, Nina. Ja, vad bra. Men det känns ju som att man är en del av ditt och ert liv nu. Det var ju verkligen omvälvande, Nina, när vi sågs i Nyhetsmorgon. Ja, det var länge verkligen. Sedan nu.
Ja, det är det. Ja. Ja. Kommer du ihåg när vi pratade där precis innan vi skulle gå in? Och du var ju väldigt tveksam då. Ja. Om du skulle berätta öppet för alla. Ja. Har du någon gång ångrat att du berättade? Absolut inte. Nej, jag är jättetacksam för det, måste jag säga. Bara för mitt eget och för andra också, tror jag. Som har kunnat göra. För jag får så mycket folk som alltså tackar den för att man har gjort det. Och så då. Så det känns jättebra, tycker jag. Och med boken också. Du skrev ju en jättefin bok. Ja. Ja. Det också var... Som också många har läst. Ja. Och där pengarna till viss del går till forskning också. Ja, ja, absolut. Tänker du mycket på forskningen kring sjukdomen? Ja, det gör jag. Alltså vi var ju igår... fick se... Stipendieutdelning. Ja, just det. Mm. Alzheimerfonden som hade ett stipendieutdelning. Och där ser man liksom att det händer saker. Det gör det verkligen. Alltså. Så det är inte så långt som är, tror jag, för att folk ska kunna få hjälp, ja. Men hur tänker du kring det, Nina? Jag känner, min pappa är också sjuk i Alzheimer. Ja. Och jag önskar att all den här forskningen hade gjorts för 10 år sedan. Ja, så precis. Den hade kunnat hjälpa dig, ja, och min pappa. Hur tänker du kring det? Jo, men det är klart, jag känner ju det att det är ju tufft, tycker jag. Det är det, för jag vet ju att det blir sämre. Det vet jag ju. Det känner jag ju att det gör. Så att jag tror inte att jag kommer att få det på det bästa. Alltså, men jag jobbar så fullt jag kan. Alltså, att det ska bli bättre ändå. Hur ser livet ut här hemma då, Moa? Hur lägger ni upp tillvaron? I mångt och mycket så ser vardagen ganska lik ut som den har varit tidigare också, förutom att man behöver ju anpassa ganska mycket mera. Just att, lite som vi pratade om tidigare, att man behöver hjälp med mer saker och man kanske behöver planera saker mer på ett annat sätt än vad man har gjort tidigare. Att saker tar lite mer tid. Ja. Och få den hjälp, alltså, som jag får hjälp med Samuel och hela och Dicky. Det är fantastiskt att ha den, att jag får det. Och du, Samuel. Jo, men man skapar ju rutiner. Ja, verkligen. Det är så man gör. Man skapar ut nya rutiner som man jobbar efter. Men vi har ju rutin på morgnarna med... Jag menar, det här när jag pratar om kläder och klä på sig och göra frukost och maten på dag eller på kvällen. Och, så att det är nya rutiner, men det får man ju leva med. Det är ju livet någonstans. Va? Och det är inte jobbigt eller svårt på det sättet. Utan det är bara att vi har nya rutiner som vi får leva efter. Ja, och du blir positiv. Ja. Om du är. Ja, men det måste man vara, tror jag, i det här någonstans. Jag tror det är viktigt. Ja. När mår du som bäst, Nina? Nej, men det är väl att ha er alla omkring en, alltså. Eller att göra saker, det är väl det. Ja. Jag tror framförallt efter att du berättade och kom ut med sjukdomen, så har det också varit som att du att det känns på dig som att du vill leva mer för idag. Ja. Att du inte är lika bekymrad och rädd vad andra ska tycka och tänka och verkligen passa på att det är rätt. Du får leva här idag. Ja. Jag vet inte vad som händer imorgon. Nej, det är lite rätt. Det är rätt. Vad har det bästa varit med att du faktiskt tog beslutet att berätta öppet om din sjukdom? Ja, det är så mycket. Det är framförallt, alltså, känslan det där att det är så fruktansvärt. Sjukdom. Sjukdom.
Men att det, man ändå kan... Att du inte är ensam i det? Nej, jag är inte ensam och jag kan saker göra ändå. Så det... För minns du att vi pratade mycket om det här med att man kändes nästan som en skam, ja, i början av sjukdomen, ja, när du inte ville visa för någon, att du dolde den för alla? Ja, men det har jag släppt fullständigt nu. Och det så är jag så glad åt, att jag kan göra det. Och när det blir tokigt så där så blir det tokigt. Så får det vara så. Så blir det, ja. Och så får det vara så då. Ja. Ja. Det låter som att ni lever mycket i nuet och vardagen försöker ni göra så fin och bra som det bara går. Men pratar ni framåt, Samuel? Finns det... Nej, alltså vad vi pratar om, Nina, det är väl att vi ska försöka och leva tillsammans här så länge det går. Mm. Någonstans med lägenheten och allt sånt där. Va? Och det tror jag vi kan göra länge. Mm. Det är så. Sen har det att göra med också hur mycket jag kan... Ja, men jag har ju ett arbete och så det måste också skötas. Och hur mycket hjälp vi kan få på sidan och så. Mm. Det är egentligen det vi pratar om. Rätt om jag har fel, men så är det ju. Ja. Det är väl egentligen det. Ja. Återigen, vi lever ganska korta tidsintervaller. Ja. Det blir ju så. Ja. Men det funkar bra att det ska vara så. Mm. Men när ni har de samtalen då, tycker du det är jobbigt eller vill du helst inte prata om det? Eller känns det viktigt att ändå prata om det? Ja, det är sådär. Mm. Ibland kan jag tänka och prata om det. Nu vill jag inte. Och då gör jag det inte. Det är sådana... Vad säger du, Moa? Det är ju samtal som kanske ibland behövs också. Och ja. Som man inte ångrar att man inte hade dem när man kanske kunde. Precis, och jag tror att vi alla är väldigt väl medvetna att vissa samtal behöver man ju ha. Ja. Även om vi kanske är dåliga på att ha dem. Ja. Jag tror alla vi tre i alla fall är ganska att man pratar mest här och nu. Ja. Vi alla vet lite vad vi behöver samtala om, men inte... Vi är inte där och pratar om det allt för ofta. Vad är det som du känner att ni skulle kanske behöva prata om, men som man inte vill? Men kanske mer hur det kommer bli när sjukdomen utvecklar sig ännu mer. Och vad mer man kommer behöva göra och annan typ av hjälp. Och när man inte kommer kunna bo hemma längre. Och hur vill man ha det då och sådär. Men där är vi inte riktigt än. Jag tror att vi har nog pratat om det, Nina och jag, lite mer. Lite mer har vi faktiskt. Ja. Det är ingenting som vi stöter inte ifrån oss, utan det är en verklighet. Så det måste man ju någonstans se. Så de samtalen finns, men kanske inte... Ja, precis. Ja, men det är inte det dagligdags som Nina säger, liksom, det här vill jag bo. Om det skulle vara så. Nej, men det är inte så, va? Utan... Men det är ju viktigt att de samtalen ändå kanske finns när man kan. Din fina bok, Nina, heter ju Innan jag glömmer. Ja. Vad är du mest rädd för att glömma? Det är ju mina... Nej, då... Det var jobbigt. Det är svårt. Ja, det var en svår fråga. Och det är en svårt. Stor och också skrämmande, såklart. Ja. Men jag tycker i alla fall, som jag har sagt, att jag vet ju vad som händer också. Och då tänker jag på mycket och så jag bara, fast jag inte pratar med någon annan. Men vad jag vill veta ändå. Men det är väl mycket runt omkring att du, det här med barnen, barnbarnen och så, att man liksom ska tappa, alltså veta vad de gör och glömma dem någonstans. Det är väl det som du är mest rädd för egentligen, eller hur? Va?
när man inte kan följa liksom deras utveckling och sånt där. Fina Nina, men det är därför det är så viktigt som ni gör att leva i nuet. Var det okej? Okay? Är det okej okay att jag frågar? Det är okej. Okay. Är det det? Ja. Bra. Det är okay. Ja. För det är ju en grym sjukdom, ja. Verkligen. Ja, det man har inga andra val än att leva här och nu. Nej. Även så är det. Nina, du har ju blivit ansiktet utåt i princip för Alzheimers sjukdom. Och det finns ju oerhört många fantastiska sidor med det. Du har ju hjälpt forskningen framåt, du har uppmärksammat sjukdomen. Det har betytt oerhört mycket för många. Hur tänker du kring det? Alltså, jag kan verkligen känna det när det är så många som kommer och eller ringer eller skriver eller och gör saker, att jag fattar nog att det har nog hjälpt lite. Ja.